my fucking balls, bro. Aj, aj, aj. Det gjorde fan ont alltså. Shit. Skolbussen. Så här, precis bakom mig är den lokala simhallen. Vilket jag tränade simning i typ så här i 1,5-2 år. Men jag körde typ inga tävlingar för att jag kände att jag var för sky för det. Jag kände inte att jag gjorde ett bra dyk och alla var snabbare än mig. Jag vill inte komma sist. Eller det var det jag trodde i alla fall. Man får så jävla mycket nostalgi när man går igenom här. Liksom jag är uppvuxen i den här lilla byn sedan jag var 6 år gammal. Och det har liksom varit fotboll, det har varit sport här, det har varit... Man har varit här omkring. Jag gick ju på ett fotboll ett tag så jag slutade och gick och slutade. Jag tror det längsta jag gick var typ 1 år. Och jag ångrar som fan att jag inte gick längre alltså. Alltså man ångrar oftast inte saker man har gjort. Man ångrar saker man har inte gjort. Så jag kommer nog försöka börja snart igen. Någonstans. Eller innebandy. Okej, jag babblar bara. Nu ska vi dra och bada. Jag undrar hur kallt det är alltså. Man ser så jävla annorlunda ut när man är trött alltså. Vad är det som har hänt? Vilket fall, ni får se när jag badar här. Mäster! Och med det sagt så hörs vi i övermorgon. Lukten av färskt gräs på sommaren.